Okej, nu är det dags för Brynäs match. Brynäs Västerås. Jajamän, i ABB Arena. Matchstart 19. Så nu är vi på väg. Det ska bli kul. Ja, det riktas 1000 brynäsare på plats faktiskt. Ja, jag tror det kommer många brynäsare. Ja, och fullsatt. Ja, men vad är din tippning? Jag skulle säga 5-1 Brynäs. Jag skulle säga 4-1 Brynäs. Anton Rudin, man of the match. Jag kör en Copa Cup man of the match. Mm. Låter rimligt. Ja, det är rimligt faktiskt. Ja, nu vinner arenan alltså. Match i premiären med Lindblom, Olsson och Nord som är målskyttar här tidigt. Men det är där! Men alltså hur? Hur är det där möjligt? Jag är sjukt. Spelet. 2-2 situation. Ölund. Och ett skott som hamnar ut i hörnet. Kinnvall. Här finns stora ytor. Ah, 2-0! Där är han igen. Kopacka, precis som i premiären, är han målskytt. Och jubel på bortastå som är fullpackad där. Samtliga 300 biljetter är sålda till bortastå. Och de får jubla ordentligt här när Jack Kopacka kommer med perfekt fart här. Och avslutet är ju kliniskt. Och så kommer nya möjligheter för Kopacka. Och så nya chanser för 3-0. Det är 3-0. Linus Ölund. Och det är öppna ytor i Västerås zon. Kopacka till Ölund. Och Blomqvist hinner inte dit. En period har gått. 3-0 till Brynäs. Jag tycker det ser väldigt bra ut än så länge. Jag tycker Brynäs har bra samspel. Alltså. Väldigt bra. Alltså, hittar man bra alltså. Västerås ser lite förvirrad ut på en sån. Här igen då Lindstein. Ja, vilka ytor nu. Nu är det nära 4-1. Det här börjar med 4-1. Vessel missar. Där kommer målet. För Brynäs. Och det är på bortre stolpen där. Som den dyker upp för Mix Indrasis. Vessel där och Indrasis får ju ett jätteläge. Dubbelt mål att göra mål där. Ja, två perioder gått. 4-2 till Brynäs. Alltså jag är inte så orolig faktiskt. Det känns bra. Så. Det känns som att vi har det här. Det är ett bra match alltså. Ja, min gissning sprack ju. Jag sa ju 4-1. Nu står det 4-2. Som helst här. När Komarek och Gersic plötsligt hamnar i den där situationen. Det är lite ovant att de två hamnar där såklart, men så kan det bli 3-3. Och Rudin hittar luckan. Stolpe in bakom Blomqvist. Anton Rudin. Ja, 5-4. Anton Rudin i övertid. Lite synd att det blir övertid, men vinst är vinst liksom. Det är jävligt allt vinst faktiskt. Det var synd att det är från 4-1 till 4-4, ja. Det var lite tråkigt att tappa den. Men det är skönt att de städar upp i alla fall och gör det övertid. Jag sa ju faktiskt Anton Rudin, matchens lirare. Och han var riktigt bra alltså. Ja, det gjorde mig allra bättre. Ja, men dock, en annan spelare som var riktigt bra idag. Jag skulle säga Keller. Ja. Vilket jävla grovjobb. Ja, faktiskt. Har du någon som du vill lyfta fram?
med mig det faktiskt. Alltså det där sista, när han bara skickar in grabben som ett jävla klistermärke i Sarajevo. Ja, han kvar där i hörnet, han plockar bort den från Sarajevo-hörnet. Ja, nej men det var riktigt snyggt. Alltså först ligger lite dingles i Sarajevo-hörnet i egen zon. Och sen ligger dingles igen. Ja. Och sen bara nypa den säkert. Ja, Anton och Dean, vilken jävla lirare alltså. Obesegrade hittills. Ja, obesegrade hittills faktiskt. Det är väldigt bra. Det är skönt. Det är synd att tappa poäng, men fan, alltså... Ja. Fem pinnar på två matcher, det är riktigt bra. Så alltså, fortsätter vi spela som vi gjorde i första två perioderna och hela matchen mot AIK, då kommer det bli en riktigt rolig säsong alltså. Ja, men det var väl allt för den här vloggen. Så syns vi i nästa Brynäs-vlogg. Hörs.